Klimatneutral innebär att globalt sett så måste utsläppen av växthusgaser till atmosfären som orsakas av människor minska med åtminstone 90% till 2050. Och de resterande utsläppen efter att vi gjort de här stora minskningarna, ja, de måste vi kompensera för genom att fånga och binda in koldioxiden på ett eller annat sätt. Det var det korta svaret. Sen finns det ju naturligtvis en längre och kanske intressantare förklaring. Och då tänker jag att inte bara vad betyder ordet klimatneutralt, utan kanske också varför ansluter sig så många organisationer till begrepp som klimatneutralt? Varför committar man till det? Ja, och det faller ju tillbaka egentligen på klimatkrisen eller den globala uppvärmningen som är mitt i just nu och som egentligen bara har börjat. Och den orsakas ju av att det ökar, vi släpper ut mer växthusgaser i atmosfären så att säga. Och för att bryta den trenden och för att inte orsaka väldigt stor skada på mänskligheten och ekosystemen i världen, då behöver vi dramatiskt minska CO2-utsläppen, och det pratas då om 90%. Vetenskapen pekar på 90% till 2050. Och sen en inbindning av resterande utsläpp som kanske är väldigt svår att hantera. Och den inbindningen, den sker redan idag naturligt, men vi pratar om att öka de naturliga inbindningen i skog, i jordbruksmark till exempel, i jordens hav. Men också tillföra processer där vi fångar koldioxid från atmosfären, för ner den, kanske långt under havets botten och lagrar den där, eller binder den i berggrund på ett eller annat sätt. Och först då, först när vi balanserar de återstående utsläppen med lika stora upptag, ja, då är vi på det som kallas klimatneutralt.